Vad ska vi köra idag då, du och jag? Skatteplanering. Körkortssnack. Fan, att du inte fick köra upp med mig. Ja. Robban är i stort sett transportstyrelsen. Snabb grupp. Idag vill du vara klar först, Sylve. Skulle man ha gummiband också, eller? Gillar ni inte denna på riktigt? Nej, fan skönare än den andra. Den sträcker liksom ut. Alltså det är sjukt, man ser massa grejer typ på Insta och skit. De gör såna här konstiga grejer som att det inte skulle kunna gå böja på benet efter man gjort vissa grejer. Man slog två gånger här, två gånger under och sa böj och han bara, det går inte. Men om man lägger upp det, man blir bara idiotförklarad själv ju. Jo, då ska han bli jävla få köra. Fuck. Ni stör mig. Men, luva. Det är lappen i den här. Se, så fort ni håller på. Så du har ett blått. Snyggt. Sylve, nu vet du alltså hur det är. Det är inte kvaliteten som är det viktiga, utan det är hur snabbt du gör det. Nej, du börjar. Det är din dag idag. Jag har fått muskler. Du är i muskelbyggargruppen och det är vart ju. Uff! Det var värre. Han ser framåt. Dum, dum! Fylla upp den buken med lite raggmunk och fläsk sen. Uff! Det är för tung för mig. Lycka, var det bara jämnt tempo? Statt jag höll. Det är samma problem, jag satt på bänken i Ryssland. Ja, då kommer de smygande.